Tjena, hoppas allt är fett bra med er. Eller hänger med. Vi har vår John Wick-gubbe som rås upp igår. Sjukt kul. Och det vi ska då är att vi ska köpa en ny gubbe. Alltså jag lovar, det är typ vad man gör i Fortnite. Man köper gubbar. Det är en grej de släpper hela tiden liksom. Den här gången dock har de... Alltså, ärligt talat, väldigt häftigt. De har släppt Astronauten, Dark Vanguard. Vi gjorde en video om det typ så här 1-2 veckor sedan. Så att ni som följer kanalen redan vetat om det här ett tag. Men det är i alla fall en ny legendary gubbe. Och de gjorde likadant i säsong 2. Då släppte de i Black Knight som var typ level 70 gubbe man fick. Och sen så också fanns det så här Red Knight man kunde köpa för 2000. Så att de har gjort samma sak nu fast med Astronauter istället. Den här ser riktigt häftig ut faktiskt. Hon ser riktigt cool ut, men det här är nog sämsta skidet man kan köpa. Alltså okej, först och främst svarta kläderna, bra tänk. Sen lila lampor som lyser och orangea detaljer så att alla ser den, vart på den är. Alltså på riktigt. Man är ju största måltavlan någonsin, de här kläderna. Jag vet inte, jag tycker inte skinnen påverkas jättemycket. Alltså jag har ju den här rosa teddybjörnen, men jag märker inte att jag typ så här blir lättare att se när jag har den. Men det, just de här lysgubbarna, det är de påverkar, det måste jag säga. De är lite satsade alltså. Vi köpte den, Dark Vanguard, den släpptes i natt faktiskt, så att den är helt sprillans färsk. Jag tror de uppdaterat så att shoppen släpps klockan 2 på natten nu när vi gått ut i sommartid, så att det är coolt. Och sen har vi också, nej det finns 2 stycken. Nej, vad hur ska vi göra nu mina vänner? Jag vill ju, eller? Den här är ju snygg. Men den här är också snygg. Vi kan ju köpa båda, det är ingen fara, det är inte. Jag kan ju bara fylla på V-box, men jag behöver inte ha båda, känner jag. Jag känner att vi behöver bara ha en. Så. Alltså, är någon annan som har problemet att man måste göra så här med musen? För att, alltså, kolla, hör du? Jag snurrar min mus så mycket och den åker så här långsamt. Alltså, det här är ett helt varmt. Jag har en så här stor musmatta. Alltså, vad är det här för skit? Okej, den här var... Kan jag sätta på... Nej, den hjälper ingenting. Nej, det är hemskt. Okej, det här är alltså vita. Overlord Shuttle. 1200 kostar den. Cleared for re-entry. Den ser riktigt snygg ut. Det är så originellt, så klassisk. Men sen är det så kolsvart. Glider, light use ahead of the competition. Och den är så orange detaljer där framme. Ej, vad svårt! Den är helt cool. Jag vet inte. Kommentera vilken ni tycker är snyggast, okej? Okay? Jag har bestämt vilken vi ska köpa. Men innan jag köper den så måste ni kommentera så att det inte blir så här biased opinion, liksom. Okej? Okay? Så att jag har bestämt mig vilken jag tycker mest av, vilken jag kommer köpa. Ni får okej, okay, men kommentera så här. Kommentera ner. Skriv så här svart eller vitt, vilken ni tycker är snyggast. Vilken av de här 2 raketskeppen som ni helst vill ha, så. De är ju fett efter, de är riktigt unika. Men jag måste säga att vi ska köpa den svarta. Anledningen är för att... Det finns ju 2 svarta astronauter. Nu köper vi också astronaut Dark Vanguard. Den är svarta astronautkläder på sig. Och vi har ju också Dark Voyager. Använder inte honom jätteofta, men den är riktigt cool. Så att man väl använder honom så är det kul att ha någonting som matchar liksom. Och nu är vi ett litet rymdskepp. Alltså vad häftigt, jag dör. Vi måste ju sätta på de här kläderna och hoppa in i matchen. Så det här är ju bra grejer. Och kolla så mycket mer ryggen också. Wow, den så lyser ju lila och grejer. Det är ju skitcoolt. Det var mäktigt. Åh, det här är min i spelet nu. Alltså, va? Nej, men nej. Hur mycket lyser vi? Skojar de eller? What? Va? Vi kan inte ha på oss det. Vi kan inte ha det här skinnet. Vi kommer... Va? Folk i Tilted Towers kommer se oss för vi springer runt i så här Lonely Lodge. Alltså, på riktigt. Nej, vad sjukt. Vi syns ju. Ja, kolla, så här space under stövlarna. Där står det, köp en L22 vattenflaska idag. Är det någon annan som ser det? Står det på under stövlarna? Köp en L22, va? Ja, okej, ja, jag vet inte. Alltså, lyssna på din gruva. Det finns en länk i min skrivning för att ha. What the fisk? Vad coolt det här är. Kolla, det är så här. Nej, vad sjukt. Va? Alla ser oss, hur ska man kunna göra någon attacksmygning med den här alltså? Fattar man så här i slutet, man vill glida in och bara stacka den ner i missan alltså. Bolan! Tänk vad synd den som åkte innan. Hoppade, gjorde hoppet, missade det. Man måste ha proffsförklara det. Och så bara missar guld i skar och skickar noll. Alltså, ej vad härligt. Okej. Okay. Kan man göra ett till 12? Nej. Det kan man inte.
Kom igen, jag vill låta människorna ner komma att lossa sig. Du har ju shotgun. Vi hade guldiskar. Vi har guld. Hur mycket HP har han för? Kom igen, 14. Det är ju härligt. Det är ju härligt. Okej, ärligt talat. Det här är typ det sjukaste skinnet i hela Fortnite. Alltså såg du mycket vi löser? Såg du det? What the fisk? Nej men alltså på riktigt, jag kan inte fatta hur coolt det där såg ut. Alltså det finns ju coola gliders i Fortnite. Men det här, alltså det här är ju ny nivå. Alltså är det någon annan som ser det här eller? Ja, vad sjukt. Man bara raket ride rakt in i Tilted Towers alltså. Nej, det här ser så häftigt ut. Det ser verkligen så coolt ut. Det är bara så här. Alla effekter på samma gång. Hur maxat som helst. Nej, det är riktigt nice, riktigt nice. Fett tråkigt att vi tappade vår guldiga skar förra gången. Det är hans shotgun-skott, vi tappade all HP i universum. Alltså vi gick ner till 10 HP på en sekund. Det var såhär, ja, det är kul. Guldig skar, man gör sitt bästa. Alltså. Vad gör du på där? Han har sån här turbopicka. Kommer han kubba efter oss eller? Vi behöver inte ta upp, jag har en kista här. Åh, det är granater. Det är knas i vårt hus alltså. Det är knas i vårt hus. Vad har de gjort med vårt hus? Skjutit sönder allting. Okej, så vi har en lilla... Vi kan också göra det. Vi kan också langa nej alltså. Go! Vad ska vi göra nu då? Vad har hänt med vårt hus? Vi är sämsta piken också, vi har fel axel. Jag hör ju att det är typ 17 pers som släpper runt. Alltså det låter ju som hästar som springer. Och vi har någon precis här nere under oss. Okej, där fick vi dig. Det var nog skönt på början, eller hur? Det såg ut som en sån gubbe. Och jag på riktigt, jag hör honom steppa. Hallå hästen för oss? Vad händer? Nej. Titta, bara droppa det där. För gör han det, då är han död. Då är han död, alltså. Vi kan ju alltid gå upp till honom. Vad är det? Han är precis här. Han är precis ovanför oss. Polo? Vad sägs om det här då? Vi slår ner här och sen så bara typ så här bygger någon. Han står ju precis där. Kolla här. Ah! Vad sjukt det funkade. Oj, vi fick en till. Vad sjukt, vad kills vi får. Men vem var som sköt på oss där? Vilket kaos, det är 150 personer. Ja, jag orkar. Vem var det som har byggt den här trappan? Var det vita astronauter som gick upp eller? För vi blev skjutna från huset där borta. Det här är knas mina vänner. Ärligt talat, jag gillar skinnet alls mycket. Jag tycker det är riktigt coolt. Jag skulle dock inte köpa fler av det. Jag skulle inte göra det, helt ärligt talat. Hörde de till den här? Riktigt snyggt är det, men det är inget bra skin. Alltså det är ju jättestor nackdel av det. Real talk. Så att, nice är det. Men... inte bra, alltså. Det är inte bra, just för att det syns så mycket. Men det lyser upp som en fackla helt ärligt talat. Så att, det är en stor nackdel. För jag tänker, nu är det ändå dag det Tilted Towers, det kvittar från serien. Men tänk att man typ har ett HP. Man gömmer sig, det är så här fem pers kvar. Man vill inte vara den som blir skjuten, man vill smyga på någon bas. Och så bara se någon, en lila och orange lysande astronaut ute på äventyr, alltså det är så här. Man kommer bli kuttad direkt. Alltså det är helt sjukt. Det är helt galet. Men hörni, ifall ni har kollat så här långt och ni inte följer kanalen, ni får inte glömma bort att göra det. Det vore fett nice. Stå bort såhär någon sekund om vi stänger fram till det videos och sånt. Såhär bra liten påminnelse liksom. Nu hoppas att folk från Pleasant Park har börjat röra sig ut så vi kan stöta på någon av dem och fäktas lite. Vi ska behöva lite sköld också, 32 sköld. Det var fett kul också, eller såhär fett kul men såhär konstigt. Någon som sa det i videon, förra videon när vi körde med John Wick alltså. Så på slutet, okej, kolla till slutet. Så... ser man att den sista killen, vi får hamna i fight med han som kom typ på 2 eller någonting. Och han tog det, han hade ett HP kvar för att döda honom. Och han tog en sköld, okej. Okay? Och han fick bara... Vem har lämnat en buske? Jag kan inte lämna en buske i förhållande. Måste klunka upp den, det är bara så det funkar. Nej, men han fick alltså, helt ärligt talat, 24... Han hade ett HP när vi dödade honom. Eller när han dödade oss. Det var någon snubbe där framme, va? Ja, det är någon som är där. Alltså det är en fight man vill ta, men vart försvann? Hoppade han tillbaka till sitt lilla hål? Jag menar, jag orkar inte hålla på vattenfightas mot honom. Det är solen som kommer också vidare.
Men alltså han drack sin, ni vet, mini potion. Han drack en sån, fick bara 24 HP. Han fick inte en full HP. Alltså så här 25 som man ska få. Så han drack två stycken och fick 49. Skitkonstigt. Så här random bug, någon som skrev i kommentarsfältet. Jag bara what? Så jag trodde vi tillbaka och kollade, det stämde alltså. Ingen aning vad det beror på. Det är det som folk klagar på rätt mycket, att Fortnite är ett asbra spel, alla älskar det. Och grejen är att alla älskar det i dagsläget. Så att när de lägger till saker och sånt istället för att fixa typ buggar och problem, så folk tycker att de typ så här prioriterar lite fel. Jag håller med, jag fattar vad du menar. För det är så här, ja men typ så här vending machines. Jag har inte testat dem än, men de verkar avskola. Jag har inte ärligt talat inte sett den där match. Jag måste se en video sen och gå ut och leta lite. Men sånt är asnice. Men det är ju inte lika, alltså det känns som ifall man, det finns ett avstort problem med Fortnite med shotguns. Alltså man skjuter någon på en halv meters avstånd rätt i facet, man zoomar in, man har full läkare och så bara 9 skada. Man bara, jaha, tack. Så att det är, alltså shotguns är sjukt inkonsistens. Att alltså man kan inte lita på dem liksom. Och det förstör ju matchen, för tänk ifall någon som kommer och skjuter, när man skjuter dem, man bara, ja jag hade typ såhär shotgun och rätt, jag fick 9 skada och du fick 85. Alltså det avgör hela matchen liksom. Så att sånt är skittråkigt, folk tycker typ såhär, men Epic måste ju fixa sånt här istället för att lägga till mer skit. Men Epic tänker, vi lägger till en ny gubbe, lägger till det här och det här, för då tjänar vi mer pengar. Och jag förstår, det är en bra, smart sätt att tänka på som stort företag liksom. Och sen har vi massa såhär folk som sitter bakom och backar med aktier och finansörer och sånt som de vill såklart ha lite mer pengar. Så att det är trist, jag hoppas i alla fall att Epic ser till att satsa lite på att fixa buggar och sånt så att inte Fortnite förstörs. För alltså hur många gånger ska man inte logga in och spela till Fortnite sen så bara servern är nere just nu, heja Bayern. Man bara, jaha, okej, kul. Alltså på riktigt, det hade ju... Åh, jag kollade, hittade den! Vad coolt! Metall! Ja, vi är ju 30 metall. Word. Nej, vi har inte då 200 kostar. Och då får vi minisköld, det här hade varit... Vad häftigt! Det här är ju asgrymt, stone. Shit, vad nice! Så att vi får fixa 200 trä så kan vi alltså... Ska vi göra det? Det är ingen dum idé alltså. Då går jag med. Hur mycket får vi då? Då får vi 42 för den. Och här får vi också 50 för den. Varför fick vi olika? Inte lika stora. Eller var det att den inte hann uppdateras? Okej, hur mycket har vi nu? Vi har 167. Ja, det här blir bra. Det här kommer vi kunna lösa alltså. Nu ska vi bara kolla så inte kommer någon som mördar skiten ur oss. Jag vet inte. Det ser inte ut såhär, okej, hur ni med? Vad coolt, jag har litat en vending machine i Fortnite förut alltså. Så att det försöker, åh kolla, vi har 200 tränare. Vi tar lite tid så vi kan bygga lite såhär så att vi inte blir totalt manglade av alla. Åh, oh, där har vi någon. Har han samma skin som oss? Jag vet inte, en död i alla fall. Okej, vänta, kom igen. Nu går vi, nu kör vi, det är vending machine som gäller. Vending machine som gäller, kom igen, 200. Måste vi... Vad händer? Hur funkar det? 200 metall? Nej, vi måste ju vänta på att det ska komma upp rätt. Vad jobbigt, här ja! Åh, vad coolt! Då fick vi ut den! Vad häftigt! Jag älskar det, det här är ju riktigt nice. Shit, vad coolt. Okej, borde gå och loota den som vi pangar borta. Jag har ingen aning om han på mig, han stod och chillade. Var det samma skin som jag tror det var den här Dark Vanguard va? Jag tror det. Ärligt talat, jag gillar den här gubben fett mycket. Vi har kört med ett tag. Jag bara tycker mer och mer om den för vandringen så går. Den är inte jättebra dock, alltså. Den är riktigt cool, men det jag ska satsa på, skit i den här gubben utan köp bara glider. För glider är riktigt cool, den kostar 1 och 2 liksom. Och ser as snygg ut. Okej, där blir de snipad 30 meter, så här borta är loot så att det räcker. Men det är också en sniper. Vi har inte jättebra kontring mot sniper alltså. Är det huset till höger eller huset till vänster? Någonstans, där vänster. Okej, okay, han går och hoppar, han, så här, han har ju sett oss alltså. Han har ju självklart sett oss. Eller? What the fisk? Nu kan han... Vad ser jag på att... Hopp! Vad gör du nu då? Okej, kolla på det här. Här är bra kniv. What? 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 Vad hände? Vad kan någon som såg det där? Ja, ni vet, för ni vet vad som brukar hända i Fortnite. Man så skjuter dem, då bygger de upp igen. Här är ett asbra kniv. Jag sa att när de skjuter på er, okej? Okay? När de skjuter på er, det ni gör då är att ni går in och så maxar ni med att ni lägger ut en egen ni lägger ut en egen trappa, alltså en egen platta. Så att jag skulle skjuta söndagstak.
eller slå sönder. Och så fort han, jag har gjort det så lägger jag ut ett eget tak. Det betyder att han kan inte redigera eller slå sönder, då måste han slå sönder. Så att det jag kan göra då har jag makten, så då skulle jag typ kunna redigera den och bara redigera lite tål, skjuta honom och klappat och klart. Han buggar ut på något sätt och 2 sekunder sedan vi döda. Jag fattade ingenting, vi satte en tak på honom, han bara flög igenom den och sen bara bam, borta, vi var döda. Alltså, var det sjukaste jag hade med dem. Och vi blev ju slaktade så här. Aldrig blivit så här i mitt liv, sånt där. Det var, ja, det är nästan som man vill gråta. Ärligt talat dock, jag gillar gubben. Jag gillar vår nya gubbe. Det är väl första matchen vi kör med, jag får sitta och dra lite feta vinster med sen. Men jag tycker om den, alltså den är riktigt snygg. Men den är ingen bra köp, alltså. Det är den inte, man ser den riktigt bra. Men jag tycker det är coolare än Dark Voyager. För Dark Voyager är riktigt snygg. Men det är coolt med den här lila effekten, speciellt med ryggen också, den typ så här lila grejen där bakom, det är ashäftigt. Så att jag skulle säga att Dark Voyager, eller Dark Vanguard är coolare, men sämre. Men ärligt talat, typ den här gubben här som jag, Twitch-gubben, den är skitbra för den där. Kolla, jag ser hur mycket den här slumensvinnen står borta. Man ser så här orangea grejer bara sticka fram, man bara, det ser ut som så här varningsskylt liksom. Så att inget jättebra köp, men den här glider, coolaste jag någonsin sett. Vilket uttal på coolaste. Men legit, den är avsnick. Så att tusen tack för att du kollade på den här videon. Jag ska spela in en video och försöka hitta lite såna här coola vändningmaskiner. Så mycket avsäftiga. Alltså bara 200 trä för att få bara skölda, bara sådär. Åh, skriktigt. Hur som, tusen tack för att ni kollat, ni är fett bäst, vi ses, vi hörs, hejdå!